Välkommen till en ny vlogg, jag har hoppas ni mår fett bra. Med mig är det bättre. Jag har varit sjuk, för er som inte vet det. Efter summer så blev jag sjuk. Men när jag är sjuk så brukar det sitta in typ så här 2 veckor typ. Men jag blev bättre efter bara någon dag. Det enda jag har nu, det är väl bara att jag är typ snorig. Sen är det väl typ nice liksom. Annars mår jag fett bra. Det jag har gjort nu är att jag har gjort lite frukost. Klockan är så mycket som 13:10. Så den är ganska mycket, så väldigt länge innan. Väldigt skönt. Jag käkade lite frukost. Jag har någon så här, jag trodde det var gröt, men det är någon så här müsli frukt typ, stod det. Jag vet inte riktigt vad det är, men det fungerar säkert som gröt. Det är skitbra. Och sen så har jag lite kaffe här i The Boss koppen som jag fick av Malte på Dreamhack. Jävla kung det är Malte, tack som fan. Inte så mycket kaffe dock, för morsan har ju tagit allting som vanligt. Och lite protein här, bam, bam, bam. Och sen har jag min knarkburk här som vanligt. Och det är inte knark i den, det är vitaminer. Men folk kallar den för knarkburken här på kanalen, för de tycker det är så jävla mycket olika tabletter. Så så heter den, säger vi idag, tjena. Jag ska ta upp det i alla fall nu, och sen ska jag då till stan, möta Daniel. Jag har en GoPro som jag lånat av en polare som måste lämna tillbaka till han, för han ska utomlands eller någonting och behöver ha den. Jag vet inte, jag har haft den här GoPron hur länge som helst nu. Jag känner mig fett taskig som typ har tagit den. Fast jag har inte gjort det, jag bara typ glömt bort det liksom. Så jag ska till stan, hitta på någonting där. Inte gymma idag, för jag är inte 100% frisk än. Jag vill inte liksom gymma nu och sen blir jag sjuk igen. Det är inte värt, för det är Dreamhack om exakt en vecka. Idag är det lördag, Dreamhack börjar på en fredag, så det är mindre än en vecka kvar till Dreamhack. Dreamhack kommer bli fett kul, jag hoppas det syns där. Jag ska till Dreamhack by the way, jag ska dit, yes yes yes. Jag kommer bara gå runt på Dreamhack, bara vlogga allt möjligt. Sen kommer jag stå i Tetra Pak Monter som i vintras, så är det fett kul där senast, så kom förbi där om du är på Dreamhack liksom. Och sen om ni ser mig på Dreamhack, bara kom fram och bara snacka. Var inte blyga för det om ni vill det liksom. Ja, nu ska jag checka upp där och sen syns vi snart, tjena. Okej, så GoPro som jag ska ta med var den här. Bam. Och så är det någon av de här två är min polare, så jag vet inte vilken. Så vi kör Ored Ored Off. Ored Ored Off, Kinkelane Koff, Konkelane, Binkebana, Kingesonger, Dinge Donge Donge. Ja, det blir den här. Det kan vara min, det kan vara Sebbes, jag vet inte. Sen var den här väskan hans också. Men den här Lumix-laddaren är inte hans. Nice. All right, träffa Sebbe, tjena. Nu ska jag ge dig den här. Tack för lånet i typ 5 månader, eller? Ja. Vad var det? Typ såhär Romme typ. Vi var och åkte skidor, Romme skulle låna GoPro. Det blev inte ens en vlogg därifrån, men tack för lånet. Vad ska du göra till? Filma lite själv. Ska du utomlands? Nej, jag ska bara filma lite. Kommer upp på Sebbes kanal. Nej, jag ska bara. Kolla på videon. Åh, jävlar! Alltså, lilla lallar, jag bara. Hörru. All right, så vi är i stan just nu och jag känner så här. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra då, men jag har inte så många kepsar. Eller jag har många, men jag har använt samma så länge. Känns som att jag alltid köper en ny keps, eller hur? Nej, jag vill typ också ha en keps. Ska vi göra det? Ja. Vi går och köpa en kupan keps. Jag passar typ inte keps, men jag ska ju spara ut håret och grejer. Då just behöver det. Jag typ någonting att ha på huvudet, för du döljer ditt långa hår. Ja. Ja, exakt. Men jag tänkte så här, vi går och kollar på lite kepsar. Bam, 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 bam. Jag brukar ju dra in på några hats. Vad heter den? Hollywood heter butiken typ. Men de har inte så mycket olika. Jag vill hitta, alltså... T-shirt store. Har de Gallerian. Mycket? Mm. Eller G-Star. Alltså om ni vet någon butik i Stockholm som säljer mycket sådana nice kepsar, skriv i kommentarsfältet. Så kan vi gå dit och kika. För jag skulle fan behöva lite tips och tricks där, för jag vet inte så många kepsar. Ge mig en riktigt fet Subaya. Subaya! Jävlar! Nej, Daniel. Nej. Nej. Okej, det fanns inte så mycket där inne. Eller vad tycker... Nej, det var inte det. Nej. Nej. Så vi hittade något annat. Fan, jag behöver tips och trick. Hjälp mig. Hjälp mig. Skriv Instadem också. Det kan vara nice. Det om, ja, nu är du kvar. Det heter Konungar. Det heter fucking Konungar. Kan du sitta Kings här borta? Ja, de sitter fan här. Kan jag få en sushi? Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Kan jag få en? Nej. Åh! Ja, vad gud alltså. Tack som fan. Mm. Hollywood, Hollywood, Hollywood. Hittar du en nice kaps, eller? Nej. Ingenting. Alltså det är så här. Alltså jag tror att Hollywood har typ så här det mesta utbudet av kepsar i hela Stockholm som vi i alla fall känner till och som de flesta känner till. Och det är så här, man kan hitta typ en keps och då är det så här, nej, den passar inte. Sen finns det ingen annan man ska ta. Det är bara så här raka jävla så här vad fan heter de? Ja, snapback. Ja, det är lite onajs egentligen alltså. Ja, vi fortsätter vår jakt. Jag vet inte riktigt vad jag och Daniel blir jävligt sugna på att åka lite båt. Eller? Mm. Alltså vi menar så här trampbåt, typ
Man kan hyra så trampbåtar typ där vid strandvägen någonstans. Åka runt typ en timme någonting. Det jag gjorde det förra sommaren för jag jävligt kul. Ska vi ringa Jul och Theo? Ja, vi ringer Jul och Theo. Vi ringer Jul och Theo och kollar för dem. Pappa putta ner Jul i den båten. Åh, är det du? Bada därifrån. Va? Tjena, content, what's up? Ja men vi kanske gör det, kanske åker lite båt och sen. Jag minns att jag sa att jag var sjuk och inte skulle gymma. Jag bara skoja, vi satt här och jag tänkte köra lite bröst så ja. Vi ses där inne, vi syns. Subaya! Subaya, tjena. Nu drar vi in på sats här, pumpar lite bröst så vi syns inne. Nej jag skojar bara. Nej vi ska inte gymma, vi ska äta burgare. Vi ska äta burgare, vi ska burka. Äta burgare utan att gymma. Alltså två stycken har jag bara sagt subaya då. Det är ändå en liten lifestyle, helt ärligt. Det är ganska lifestyle. Ser ni mig på stan, antingen kommer ni fram och langar en höger bicka eller så säger ni subaya. Gör det. Så gör det. Får ni en kaka av mig på Subway. På Subway? Ja, eller? Ah. Inte det nice? Jo, det är asgott. Vi har en deal. Jag ska fan lägga giveaway. Jag har en tröja som jag inte vill ha. Jag har tuggummi-paket. Och så har jag, vad fan heter det? Jag har ett par hörlurar som är trasiga också. Så om någon vill ha ett par trasiga hörlurar så är det bara... Det där var jätterandom. Det där var sjukt random. Men DM på Insta till Daniel tydligen. Så... Nej, till dig. Till mig? Ja, till dig. Fan vad folk ska Insta DM mig för massa random grejer nu, Daniel. Kepsar, det är tuggummi, det är trasiga hörlurar. Det är nice. Ah, okay, jag tycker okay. Fyra kvar, fattar man är bara fyra pers i sugen på tuggummi. Fy fan vad hyckligt. Pong öppnar snart här på Östermalm någonstans. Och jag kan säga att här, det är ganska nära min skola. Pong, om någon som jobbar på Pong, känner någon som jobbar på Pong, någon anknytning till Pong, hit me up. Vi ska, jag vill ha sponsor, helt ärligt nu. Jag gör allt för det. Allt. Pong är mitt liv. Alright, vi blev lite hungriga. Vi tänkte käka på BAP. BAP, BAP, BAP. Jag har lagt upp många Insta-stories härifrån. Och det är en nyöppnad hamburgersrestaurang som är riktigt jävla nice. Ligger på Östermalm. Och de som jobbar där är riktiga bröder. Fett nice ställe, nu går vi in. Daniel är seg på att beställa vad han ska ha så... Vad blir det? Det blir en cheesy twang. Okej, nice. Jag köper en tryffel, en favorit, en standard. För mig. Vi ska ha en BAP fries. Vad är det för? Ja, vad är det? BAP fries, det är en stor bricka med fylld med pommes och ostdip, salottenlök, jalapenos och sen pastrami kött. Det låter gott. Det låter riktigt. Det låter jävligt gott. Wow. Nice. Då inväntar vi lite gott käk då, så ses vi snart. Tjena. Du får äran att gå in och kolla när de gör våra burgare så ska se hur de ser ut helt enkelt. Så vi går in här. Det här är då vår mac and cheese. Det här är liksom... Det är grejer. Mm, ja, så vi åt den när den kom till. Alltså den var sjuk. Då var den platt. De har ändrat den till bollar nu. Sen hade vi double cheese. Double cheese. 200 grammare. Ja, det här går det snabbt. Tänkte att jag ska lägga i den där kaggen. Wow. Den ska in här. Det här är riktig cheddar tydligen. Riktig cheddar, ingen jävla... Jag trodde det var så här riktig så här vanlig ost, men det är inte det. Nej men det är äkta cheddar. De flesta kör med hamburgerost. Och det är så här... Det brukar du känna med, eller? Ja, det brukar jag känna med. Det funkar, men det är inte... Folk säger att det är cheddar fast det inte är riktig cheddar. Jaha. Ja. Nu lär jag mig något nytt, tjena. Var hittar man sån här då? Om man hittar den? Ja. Det finns en snubbe här runt om gatan. Han becknar den på hörnet. Drar vi till snubben runt hörnet sen, ja. Oh yeah. Det där är fina grejer. Bon appétit boys. Hoppas det smakar. Ja. Yeah. Tackar. Kolla på den här inbörjan. Och den här bollen. Det här är, vad heter det, mac and cheese. Ja. Den är så smält ost i. Det är smält ost. Jävla gott. Kolla den här rackaren alltså. Vänta, låt mig lägga flash. Hit the motherfucking flash. Mm. Hit the flash. Oh. Och the ball. Hell yeah. Saltad mac and cheese. Vi testade precis den här, det var det sjukaste. Det var det sjukaste. Den var så jävla god, eller? Alltså det här. Hallå. Här, låt mig testa. Jag ska formulera med lite allt mer. Okej, den här är bra. Alltså det är så gott. Ja. Alltså, det här är sjukt. Det här är sjukt gott. Det här är jävligt gott. Wow! Alltså jag ska börja bulka på grund av det här. Wow, vad nice! Ja, jag måste äta nu, hej då, tjena! Hej då! All right, nu käkar klart och jävla vilken matkoma typ vi fick. Jag var så jävla seg, alltså det var som att käka en buffé typ, helt ärligt. Ja, jag skulle kunna ta in på typ en hotell och bara slagga. Det skulle jag, ska vi göra det, helt ärligt. Ja, bara ta in på ett hotell och bara... Content, typ svit, en svit. En svit, ja! Ring till Scandic Europa. Fy fan nu, vi hade en, jag vet inte om ni har sett den här vloggen, när jag bokade en svit i Göteborg en gång på ett hotell. Ja.
Och fast det var ju ändå bra tillhållandes från alla våra andra hoteller. Okay, fast vi... Daniel, alltså, jag vet inte, jag har inte berättat någonting om det där. Men det som hände på den här sviten. Okej. Ska jag berätta för vloggen vad som hände på den här sviten då? Du ska inte berätta något, okej, ingenting hände. Inget hände. Det hände sjuka grejer på den här sviten. Jag tänker, nej, jag, en vacker dag Daniel. Nej. Då, jag har videos från det här, då ska jag visa. Nej. Jag kommer exposa dig. Nej, sluta. Ja, då kommer jag exposa dig. Ni ja. Kan kommentera i kommentarsfältet om när vi ser lite därifrån. Så kanske. Nej. Nej. Så kanske jag löser det. Nej. Till någon, någon gång Daniel. Nej. När Daniel typ så här tar studenten eller på hans bröllop eller någonting, då kommer jag dra upp videos på en sån stor skärm och visa allt därifrån. Fy fan vad kommer skämmas då. Nej men det var kul på den sviten. Vi hade trevligt. Daniel kommer ut och köpa lite dricka till mig också. Fan schysst. Men det bästa Daniel kom ut med, tandpetare. Alltså jag älskar tandpetare, jag vet inte vad det är. Det är så jävla skönt att bara ha någonting, oh, jävlar, och bara ha någonting i munnen bara tjena. Det är nice. Det är liksom, nu kan inte jag ta upp, jag får ta hand om dig. Oj. Det var inte meningen. Alltså jag har fått alla mina polare att älska tandpetare. Så fort vi är på någon restaurang, allting, alla bara tandpetare och alla bara tar en hel näv också. Ja. Det är så att man bara tar en. Man tar typ så här 10 stycken, så har man i fickan så här bara tjing, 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 det är asnice. Kom du ihåg första gången vi typ träffade, eller inte träffade så här, typ käka någonstans eller någonting. Du bara så här gick och tog en näv och jag bara va? Så här, du bara, jag bara vadå? Du bara men så här, jag bara va? Jag fattar ingenting och sen bara. Så bara, men ta en. Lägg den i munnen, jag var okej. Okay. Sen bara, det är helt okej. Okay. Så dagen efter, sen blir man typ beroende. Daniel vart fan beroende. Jag minns det där. Kom du ihåg det där? Jag minns hela det. Hela jävla tiden. Jag gick och köpte tandpetare på Ica. Bara fyllde väskan. Bara gick runt hela tiden. Kanske brukar typ såhär 50-60 tandpetare per dag. Ungefär. Det är inte jag. Nej. Sjuk nej. Han är. Julle, McDulle, Frulle, Kulle, Bulle, Julian. Åh, Ben. Åh, Samuel. Åh. Tjena kingen, bra läge. Här ska vi hyra båtar nu, det kommer bli nice. Vi väntar på en fyra, och för de som inte vet vad en fyra är, det är en trampbåt med fyra platser istället för två. Och det tar lite tid, och det är varmt, jag bränner mig. Ja, de här bara tar våra fucking båtar. Fan vilken fet båt. Den där kan vi åka istället. De sitter ju fan tre, han sitter på den här puckel. Ja, de där. Ja, ser de kör tre pers. Men de fuskar lite känner jag. Men vi väntar på en båt i alla fall, sen ska vi dra iväg. Och jag känner fan för att bada alltså. Eller? Du får klippa i mig. Vad fint. Content. Jag kan filma. Content. Nu fick vi en båt. Dock så kör vi en tvåsitsig. Men vi kunde sitta tre den. Slipper vänta på de andra liksom. Men vi går hit Daniel. Va? Varför det? Ja just det. I vattnet eller? Jag har gjort det här innan ju. Det var fan förra sommaren. Det var nice. Vi gjorde det i Teneriffa också. Det gjorde vi i Teneriffa också. På Teneriffa. Ja, på Teneriffa. Fan, jag sa i Teneriffa hela. Nej, vi var inte på Teneriffa. Vi var i vattnet. Okej. Sanningen. Bra skjutvästar. Nej. Ska vi bada? Ja. Ja. Kika samarbetsbilderna. Jag med. Åker vi fan in här boys, vad gör ni? Går det där bort? Det är Titanic. Jag mår. Vi bara chillar lite här. Tjena boys. Tjena. Vad händer? Swim. Come on. Guys. Swim. Vi kommer göra det. Fuck you, swim! Hey! Thank you. Thank you. What the fuck, Julle? What the fuck? Mina bollar, de krymper minimalt. Åh, fy fan. Det var fan kallt, men det var ändå så här. Men nu vart det nice efteråt. Men nu ska ni också bada. Nej. Alltså, jag har inte, det här är inte ens shorts. Eller jag ska på studentmottagning. Men vad fan, det här är inte ens badbyxor. Jag har kallingar under. Ja, det är nice. Nej, det är inte nice. Då bara puttar man i mig. Jag blir offret liksom. Okej, då vet jag till nästa gång. Då vet jag vart jag har er. Tack. Oh. All right boys, det går väl land. En bra åktur. Men jävligt faktiskt riktigt mysigt. Det var fett mysigt. Man får åka med en timme, så den här timmen gick jävligt snabbt, eller? Ja, jävlar. Vilken fail man fick. Eller hur? Man hann inte göra mycket. Jag hann ramla i vattnet och typ ta en bild till Instagram. In och likea samtidigt på Instagram. Ding, ding, ding. Jag ska inte ha något, jag deffar ju. Dränk den Julle, dränk den. Åh, fy fan. Ost i fan livet alltså, fy fan vad gott. Julle, ja? Går du ner där och skriker typ Sverige någonting i mitten med din maxpåse, 100 spänn. Okej, jag kan det gratis, det är så jävla sjukt. Ja. Han gör det gratis. Vad händer, va? I Sverige i alla fall.
där var jag hemma i mitt rum, i min stol, som vanligt. Alltså jag bor i den jävla stolen så hela tiden. I alla fall editat den här vloggen ut så här 2 timmar kanske. Jag sitter där, jag är klar just nu, jag sitter där vid slutet. Så jag vill mest bara avsluta vloggen här. Jag bara hoppas ni diggar den, glöm inte att lämna like, prenumerera kanalen om du är ny. Följ gärna mig på Instagram också, jag heter Sampe, vet vad. Jag försöker vara så aktiv som möjligt. Så ni kan gärna gå in där, support lite, like, kommentera, follow, allt jävla möjligt som går. Bara göra alla era grejer, tjena. Göra alla era grejer, det lät skitkonstigt. I alla fall det var det jag ville säga. Och jag bara sett, snart är det DreamHack som jag sa i vloggen. Jag hoppas det syns där. DreamHack i Jönköping. Vad är det, 16-19 tror jag. Ingen aning. Ni kan gå in och kolla på DreamHacks hemsida. DreamHack Summer 2018 kommer bli fett nice. Se mig på DreamHack, kom fram och säg tja, langen höger, bicka eller vänster, eller en dubbel, eller skrik så baja som jag sa i vloggen. Så får ni ha fett bra, så hörs jag i nästa video. Peace out.